där så hit. Kim och bredda höger. Kör i press, vänta! Alla! Vi skjuter! Kan vi rädda upp den där? Jag chefen! Skjuter skogsbrynet 300 meter längs bruna diket. Bekämpa dem på avstånd! 58-arna tar omkring! Grushögen vänster näve! 300 anläggning! Anläggning! Då anmäler ni bort ifrån, ettan klar, tvåan klar och så vidare. Ettan klar! Det är nästan på den här vägen.
Den gick riktigt nära. Samma att skicka det in i omloppsbanan. Jag drog han in i centrum. Nej. Ja, men alltså, hade jag missat att ta bort något förutom den här? För det vart ju ingen rök av min. Du fick iväg den igen. Det var ju lite. Det var dragen. Jag kände byxen in. Några till bara så är vi nöjd. Skott kommer. Ja, långt borta. Du ser den där nu. Kortast av alla sköter. Ja, det var nog en som var kortare, tror jag. Var det där? Ja. Eller den som röker ska vara mellan fienden och oss, va? Just det. Skott kommer! Håll på skott! Skott kommer! Skott kommer! Skott kommer! Skott kommer! Skott kommer! Inte på det här målet. Men ni laddar. Det är era muller i skogen. Det mullrar i terrängen. Det är ytterligare fordon på väg. Ytterligare fordon på väg. Framryttande. God damn! Linda 4! Nu kommer det ändå! Nu kommer! Eld uppför! Eld uppför! Vad tror du? Vi ska slippa upp den här så fort som möjligt. Ja, jag vet. Vad tror du? Det är så jävla ringjost. Va? Det är så ringjost. Skott! Skott kommer! Hoppa, skott! Bra, bra.